Ronaldo, heading down to a teammate, turning to Ronaldo. The opposition back off, they could be in trouble. Ball gets to here. Eddie Benatia gives away that free kick. Opportunity now. Wonderful save. And to really reach out for that. Well, we've been privileged to watch two of the best goalkeepers, and some of the saves they've made have been outstanding. That's a straightforward piece of work for the goalkeeper. El Arabi. The break is definitely on. Good defending, but they needed it really, because that was quite a slick breakaway. He can play on the pitch, he can play on the scoreline, and it's Real Madrid looking to try and get in front. Clearly a throw, not quite clear whose throw it is. Marcelo. Real Madrid looking good with this attack. El Arabi. He gives it back to his teammates. Real Madrid have decided to bring on a fresh pair of legs. Ricardo Rodriguez. Now, Larson. Now it goes into the wider areas where they've got a winger waiting. Well, it will be a throw-in. Toni Kroos. Benzema! And that must be the winner. Exciting game, this could be the decider. Well, it could be at this stage of the match. There doesn't seem much of an opportunity to come back. It could be decisive. Theo Walcott, here they come again. It might be their last chance here to get something from the game. Now Kagawa. Modric. And Ronaldo. Could get away here. It will go into the middle now. Kroos! Well done, the goalkeeper. He's hung on to the ball. There they are. Hej och välkommen till Donkey Kong Gaming Retro och andra spel. Idag är vi tillbaka med min Henrik Claesson RTG-serie igen. Och som ni ser på skärmen så har vi ett helt nytt lag med Di Maria, Pastore, Zlatan, Matuidi, Lukas, Mikael Ofbänken och annat. Då är det ett helt League One-lag runt Henke har jag byggt en enda gång. Och vi hittar lagens första motståndare här direkt. Och vi ska se vad han har för intressant lag helt enkelt. Och killen har ett liga BVA-lag som heter FC Gay. Och han har faktiskt Bale. Jag tror det är lån Bale på centern. Där och så han Fernando Torres på topp.
ja, vi får se vad en slag heter Stans FC. Kallas hans försök. Men vi får helt enkelt se hur det går, om vi kan vinna med den här killen kanske. Och ja, ta hem de första poängen i matchen. Men här är matchen igång och i alla fall Lavetzi har bollen här och kan passa upp till Zlatan som då får skott direkt. Men Moja är bra med där och räddar Zlatans skott. Vi fick till ett bra skott tidigt i matchen och tyvärr så lyckas vi väl inte och jag mål denna gång, men vi får i alla fall en hörna med oss och Henke får helt enkelt ta hörnan och hörnan blev inte så jättebra för då inte fram till några spelare, men här kommer Mattis motståndaren, men stoppar Torres där, men han får tillbaka bollen för slarva på mittfältet, men han får inte bara ner till Madanda som kan plocka upp bollen utan problem och försöka upp den i banan, men vårt spel är väl inte bäst, bollarna går fram och tillbaka och lite felpassningar hit och dit helt enkelt, så det är inte sådär jätte bra tycker jag då, så vi får helt enkelt förbättra en hel del om vi ska lyckas och vinna den här matchen, men där får vi en frispark med oss genom att ha fällt våran medspelare där och vi får helt enkelt se hur det utvecklas resten av matchen helt enkelt. Och vem är det som ska ta Matuidi får ta frisparken där, men det går mitt i händerna på Moje där, så det var inget jättebra från våran sida där. Men sen vet jag inte riktigt vad han gör där, för halkar och missar bollen som helt enkelt kan gå ut till oss som kan helt enkelt ta och försökte få till en passning där, men fastnade så exakt på han spelare, men han får på ett skott, men vi har tur att man andra räddar det. Och här har vi bollen. Lavetzi passar upp till Henke, och vad kan Henke Larsson hitta på här? Henke kommer inte så långt för medspelaren hinner eller motståndaren in i mellanfoten där, och då vill vi försöka byta på Roberto, men missar första gången, men lyckas byta andra gången, och här kommer Henke i en väldigt bra chans att skjuta, och det gör han också, men Moja var med bra där, så det blir ingen mål denna gång heller, utan vi får helt enkelt försöka och se om vi har kan göra mål, men där så fick han en frispark för någonting, men så vi ska se om vi lyckas rensa undan i alla fall, och sen så man är inkast honom tydligen, och Bale har bollen här, och nu måste vi se upp, för det är farligt när Bale är framme, och som alltid så efter 19 minuter så sätter Gareth Bale helt enkelt första målet i matchen för den här killen, och hur många skott han haft på matchen överhuvudtaget, det har inte varit speciellt många egentligen, och han har redan gjort första målet. Aj. Det var inte bra. Vi sprang bort oss där och spelade väldigt dåligt, men här är enkelbollen i alla fall som passar upp Zlatan, och vad kan Zlatan inte på här då? Han bra med bollen här, så blev det tycker om att det är bra med bollen där, så nej, vi lyckas inte riktigt och få ett bra spel den här matchen, men vi hoppas väl i alla fall att vi kan få ordning på det till slut kanske. Men här är vi kvar, för det kommer Torres med skott som går över. Och för er som inte har kollat mina videos, så
om ni vill se om andra Henrik Larsson-episoderna som jag har missat, så ligger en länk nere i beskrivningen där hela spellistan ligger på just den serien och så massa andra videos också då som ni kan sitta och se på min kanal om ni är nya tittare till kanalen då. Så då får ni hemskt gärna prenumerera och även titta på mina andra videos som finns längst ner i beskrivningen helt enkelt. Så ja, det är väl så mycket som man kan säga, men efter 27 minuter så lyckas vi faktiskt att kvittera här. Och det står helt enkelt 1-1. Och det var Di Maria som gjorde målet, så det var inget dåligt mål för honom, kan jag säga. Vi lyckas komma igen och ändå kvittera, men nu ska han, nu ska motståndaren börja dribbla och ha sig och leka med bollen självklart. Och så kommer han bara igenom och man landar rädda som tur är. Nej, försvaret är riktigt dåligt måste jag säga, för motståndaren kommer igenom väldigt enkelt och han får chans på chans, och till slut kommer man att sätta varenda chans han har om de inte skärper oss med försvarsspel helt enkelt. Men det var som sagt ingen jättebra match från min sida heller, fast jag spelar med just på det här laget, fast jag ändå spelar med Viksa, så det vet jag inte. Han var helt enkelt en svår motståndare. Det gick inte riktigt ordning på passningarna och blev stressigt att passa iväg bollen i stress istället för att vi skulle ta och passa efter ordning. Men nu fick han frispark här och det blir alltså Sergio Roberto som tar den och Zlatan försöker ställa sig emellan, och så lyckas vi en rensning och tyvärr går rensningen rätt ut och det är mål för honom igen efter ungefär 36 minuter. Och han leder alltså med 2-1. Och det är inte bra. Vi ser här att vi ska nicka bort bollen, men råkar nicka rätt ut i en av hans spelare. Och då kan han självklart ta vara på chansen och göra mål. Det var väldigt slarvigt av oss i det läget, och jag tycker faktiskt att vi kunde ha kanske bedömt det lite annorlunda där, men tyvärr så blev det som det blev helt enkelt, och vi kan inte göra annat dock, men och det skjuter han skott som övergivs som vanligt. Det kunde ha blivit farligt redan igen. Och alltså, nej. Vad dåligt spel från min sida. Först en eller felpassning höll på att bli. Men vi hade tur att Mandanda var med en gång. Och även med på returen här. Alltså, skotten alltså. Han har skjutit 10 skott och vi 4. Och hur i hela friden. Alltså, vi får inte ens chans att några skott på mål i stort sett, för att han får nästan varenda läge att skjuta på. Men här har Di Maria i alla fall bollen, och vad kan vi göra? Di Maria försöker att passa, men han får en fot mellan där. Så, men det var tur för honom där, för annars hade vi kanske gjort mål där. Eller har fått ett skott på mål. Åtminstone. Men Lukas plockar upp bollen på mittfältet och springer en liten bit, men bara i det ena av bollen igen. Och här får han en chans, men vi lyckas reda ut lite halvt, men ändå får han tillbaka bollen i skedet därefter. Och här får han en ny chans att springa, men David Luiz kom emellan och först tappar bollen, sen lyckas sno den ifrån och sen blåser domaren för, jag tror att de blåser för halvlek där helt enkelt, och att det står 1-2 är ställningen då, och han leder med ett mål i halvlek helt enkelt. Så vi får väl se vad
kommer hända. Ja, och vi ser så självklart skotten 4-11 i skott till honom och så vi har bara 73 skott på mål och han 4 på mål. Så i stort sett så är hela vårt försvar, nej, alltså vi spelar riktigt dåligt och jag hoppas att vi kanske kan ändra på det i andra halvleken nu då, om det är möjligt, annars vet tusan alltså. Men ja, vi får helt enkelt vänta på motståndaren här och han gör faktiskt 2 byten. Han byter in Keita och Balsagia, eller vad han heter, tror jag var i det läget. Ja, Keita och Balsagia bytte han in. Och här har vi fått fram bollen till Henke, men Henke får fram passningen till Di Maria, men tyvärr är Di Maria lite seg i det läget och ja, får inte med sig bollen helt enkelt och det lagar till lite där också i matchen såg jag och jag är inte säker på att det var min legaten. Det kan också ha varit så att det var motståndaren med sitt internet möjligtvis. Jag är inte riktigt säker, men för ibland kan faktiskt min legater göra lite som den vill vissa gånger när jag spelar in en video, så blir det inte att den är sådär jätte bra då. Men ja, det är väl det då, men vi får helt enkelt köra och se om vi får ta bollen där, men ja, Henke skjuter över. Henke hade en perfekt chans att sätta bollen i nät när han helt enkelt, det råkade göra en felpassning till mig, men nej, det lyckas vi inte med. Men här är i alla fall Di Maria bollen och kan få fram bollen till Zlatan som skjuter i stolpen. Herrejösses. Men vi lyckas ner den och Henke får inte på ett så bra skott, så den kan Moja ta hand om i andra läget. Jesus Amalia, vilka chanser vi har alltså. Vi har våra chanser, men ja, hur Satan inte kunde ha mål det vet jag inte. Men här har vi Lavetzi i alla fall som skjuter och alltså, nej, stolpen ytterligare en gång. Först går han på målvakten, sen går han helt enkelt i stolpen och sen får han ett friläge här som kan leda till att han gör mål. Nej då, den gick tyvärr utanför. Och det var väl typ i alla fall. För annars hade det, nej, stått 3 mål till honom och det hade blivit lite tungt för oss. Men Lavetzi har bollen här och Lavetzi gör en passning till Henke som helt enkelt får med sig bollen och som kan dribbla och kan skjuta. Henke blir fälld i det läget och vad händer? Jo, jag tror faktiskt att domaren dömer straff till oss i det läget. Det blir i alla fall ett gult kort på Bale i alla fall och ja, det var lite slarvigt av honom kanske i det läget, men ja, det där var ju inte precis på bollen heller för den delen, så han får helt enkelt skilja sig lite själv, men kan vi kvittera och kan Henke sätta straffen här utan att missa. Vi får se det. Och Henke skjuter, men nej. Ej, det var riktigt dålig straff och riktigt tungt för oss. Han får lyckas skjuta mitt på målvakten i det läget. Och det var inte så jättesmart, för vi hade kunnat kvittera till 2-2. Men istället så är det fortfarande öppen match och vad som helst kan hända, helt enkelt. Vilket inte känns så säkert genom att han leder då, men Lavetzi får ta på en som får upp den till Matuidi det efter att Silva på bollen, men ja,
vi kan inte få till någon chans där. Men här kommer Bale som passar upp till Torres, men David Luiz är där och klämmer sig emellan och Torres ligger där och grinar, men det är ingen åtgärd ifrån domaren i det läget. Men här kommer han igenom igen och gör tyvärr mål, och det är 1-3 i detta läget. Oj. Sen vi missade den där straffen så blev det fritt framför honom och göra mål istället. Men här har vi i alla fall Henke. Kan han inte få till någonting? Nej. Det hade betytt mer om vi hade träffat straffen och missat den. Men nu som det ser ut just nu så när det bara ungefär 10 minuter kvar av matchen så ser det ut som att vi kommer att förlora här. Helt enkelt. Vilket är väldigt, väldigt surt. Eftersom vi inte eftersom vi missade den viktiga straffen som betyder extremt mycket och vi hade haft chans och kommit igen, men nej. Och ytterligare en chans slarvar vi bort där och Keita kommer in här, men Silva är bra med där och trycker under honom. Och här bestämmer vi helt enkelt att vi får försöka byta och sätta in vad vi har och byta med helt enkelt. Vi har inte mycket att välja på i det här läget heller, så vi bytte ut Zlatan och så tog in Lacazette istället. Och så... Eller nej, jag var osäker på om vi skulle göra det. Jo, jag tog in Zlatan och bytte in Lacazette och så tog jag bytte Store mot Di Maria och så tog vi även in honom, vet du. Och så tog vi även in nej, det blev ingen mer byte. Vi gjorde bara ett, tror jag. Och så gjorde han ett självklart. Han bytte ut Victor mot Alreno eller vad det heter. Någonting, men ja, jag hoppas att Lacazette kan hjälpa till och ändra någonting i den här matchen i alla fall, men man andra skjuter upp bollen här, men ja, det lyckas så mycket ner till våra backar, men ja, det blev lite slarvigt uppspel där, så det blev inte riktigt som vi hade tänkt oss. Men Mattidi passar upp till Di Maria som helt enkelt kan passa upp till Henke. Och ja, tappar vi bollen igen. Mattidi här då. Lavetzi får inte fram bollen. Vi valde alltså att behålla Di Maria eftersom han hade spelat så pass bra, så vi bytte aldrig ut honom utan lät han spela resten av matchen och kanske lite oklokt, jag vet inte, men även om jag så pass lite tid kvar, men det är han på skott som går över. Och det var väl tur, men det är som sagt 3 minuter tilläggstid och jag tyckte vi hinner göra så mycket mer på de 3 minuterna än att vi kommer nog förlora den här matchen. Tyvärr alltså, det finns inget annat vi kan göra och Mandandet gör en kanonräddning där. Jaha. Men det kan ha varit det sista som hände genom framför en hörna här. Och vi lyckas rensa ut den och lyckas får inte fram en passning för nu blåser domarna matchen och vi förlorar tyvärr matchen och med 1-3 och får in 400 kronor då i lilla banken helt enkelt. Och vi har alltså 9 matcher kvar på oss och försöker gå upp till division 8 då, så nej, division 9 menar jag. Vad säger jag? Så långt är det inte, vi är division 10, ja. Men jag fick helt enkelt lägga på ett konditionskort och sen så fick vi sen så
la på lite kemistil också inför nästa match, då jag helt enkelt hade glömt det överhuvudtaget på en del av mina spelare. Så ja, så jag passar på att göra det innan vi valde att gå in i nästa match helt enkelt. Men ja, det var riktigt surt alltså att vi inte hade missat den där straffen som var så extremt viktig. Den hade ändrat hela matchen, men istället så slutade ju med att vi förlorade istället, vilket inte kanske var riktigt som vi hade tänkt. Jag tror faktiskt att det har blivit en helt annan match om vi hade satt straffen där helt enkelt. Då hade det blivit mer spännande match och det hela, men ja, vi söker i alla fall efter nästa motståndare här och se om vi hittar någon, vill säga. Och genom att spela på Xbox One då så tar det lite längre till att hitta motståndare vissa gånger. Men här hittar vi säkert någon som heter Val United. Han har spelat FIFA sedan 2012. Så ja, vi får se om det helt enkelt är en duktig kille på FIFA. Och vi ska se vad han har för lag. Och han har ett han har bara 79 i kemi, men det mesta dels är väl PPL-spelare, såg det ut som. Men vi får helt enkelt se hur den här matchen går och om vi kan vinna den helt enkelt. För det vore ju nice med viktiga 3 poäng i första som hände i säsongen. Men det börjar lite spelt här i början och med att han fick ju en chans här, men och sen för att vi gjorde en felpass fick han ändå en chans, men ja, han lyckades inte göra mål denna gången, men ja, det var väl tur kanske. Och sen fick vi absolut inte upp bollen där efter inspark heller, utan fortsatt krånglig både försvar och uppspel som precis som i förra matchen. Och mycket slarv, men och det ramlar Henke, men ingen åtgärd för domaren i det läget. Och Zlatan ner och jagar boll helt enkelt. Men det var liksom bra med där. Passa upp till Zlatan som försökte passa upp till Di Maria som försökte nå Henke, men han läste det väldigt bra. Och här kommer han, men vi lyckas läsa hans passning där med Lavetzi, så Lavetzi lyckas läsa av hans passning, så är det bryta utan problem. Och då vill vi ha han här helt enkelt, medan vi har bollen genom Ibra och Di Maria. Vad kan Di Maria hitta på? Han tappade över bollen. Så vi stod och väntade för länge och hade ingen att varken passa eller skjuta till. Så ja, det blev sådär. Men här har vi ny chans inom Zlatan i alla fall. Och vad kan vi göra? Zlatan skjuter och det är faktiskt mål. Men frågan är om det verkligen är Zlatan som gjorde mål, eller om det är så att det studsar på en av hans backar och in i mål. Jag är faktiskt osäker på det i detta läget. Så ja, vi får väl det var faktiskt självmål av Wilshere, konstigt nog där faktiskt. Så det var inte Zlatan, så även fast det var Zlatan så fick han inte målet, för Wilshere lyckades ändå på något jävla vänster självmål som jag inte vet hur, men ja, vi leder med 1-0 i alla fall tidigt i matchen, men här lyckas vi bryta och Lavetzi
få till en kanonpass till Henke som man kan inte hitta på något speciellt där. Nej, men Wilshere då har väl som sagt rätt så otur med det där målet, men Henke tar hörnan här och ja, vi kommer inte så långt på den, nej. Och så var det några fajn vid det läget med, så han får se helt enkelt en inspark där. Wilshere har bollen, men passar upp till Valencia och men Kurzawa är där för oss och bryter undan, men han får tyvärr frispark där och det där var farligt, riktigt farligt, fast det var visserligen tur att den gick över i det läget, annars hade det varit kvitterat, så sagt. Även om det inte var långt över så var det ändå över helt enkelt. Men Diouf har den här och Douglas försöker täcka, men då lyckas han spela ramla, men det blir ingenting av det annat än han fick den där hörnan då, för domaren tyckte inte det var något riktigt allvarligt det läget och ja, så hans målvakt ut och cyklade lite där, men han hade tur att inte min spelare var snabbare, för då hade det i stort sett blivit farligt. Och vi gör en felpassning igen. Delf har en för honom, men Matuidi hinner emellan 2 gånger om, men han tar tillbaka den helt enkelt. Och då vill vi så bollen här, kan vi få? Nej, vi får inte fram en passning, men han missar och Thiago Silva halkar, man kan ändå reda ut bollen ur försvaret och få upp den i plan helt enkelt. Och här kommer han i fart med Wilshere som passar till Verano eller vad han heter, men Valencia har den här, Silva stoppar den perfekt. Di Maria har chans och passar till Henke eller Zlatan, men ja, bollen kommer inte fram i någon av dem. Silva är snabbt fram och byter, men Lavezzi missar. Kurzawa är där. Di Maria har chans här och passar till Henke som inte kommer några längre i det. Det var väldigt mycket spel fram och tillbaka och vi fastnade lätt på hans backar och eller felpassningarna eller passningar fast på hans spelare istället för att vi träffar våra egna, så det var lite oroväckande här att han skulle kvittera när som helst, men vi har ändå haft 100 i passningsprocent, men det är ändå lite för dåligt för att vi skulle lyckas ha fått till en ordentlig passning av det hela. Men här har han hörna i alla fall och vi leder väl ut det igenom. Zlatan här i alla fall som försökte få upp den till Maria där, men som inte kom med sig bollen. Men Lavezzi lyckas att bryta där på mittfältet. Di Maria lyckas att få upp Matuidi som kan vi nog Henke. Nej, det kan vi inte den här gången. Men där kommer Diouf och så ramlar både Kurzawa och Silva mitt uppe i det där också. När vi försöker bryta. Så jag vet inte om de sprang in i varandra och så ramlar båda två eller vad det blev. Men där gick bollen bara ner till hans mål i ven. Henke har bollen här och är det straff eller frispark? Det blir ett gult kort och varning på honom i alla fall på Phil Jones i 45 minuter och det är som sagt 2 minuters tilläggstid och vi har fortfarande lite tid på oss och kanske få in ett mål till innan
halvleken är över helt enkelt. Men vi får faktiskt en straff för det här läget och får se om Henke sätter denna gången. Ja då, denna gång sätter Henke straffen och det är 2-0 till oss i halvtidsvila. Mycket bra med tanke på att vi missade straffen förra gången, så fick vara lite väl surt med Henke, så fick jag nog ytterligare en chans och den förvaltar han helt enkelt rätt bra. Så ja, vi har alltså 2-0. En 2-0-ledning inför andra halvleken och det är riktigt bra tycker jag då i alla fall. Så det ska jag väl ha beröm för. Ja, att vi har haft i alla fall en hyfsat bra första halvlek och ja, men vi går helt enkelt in i andra halvleken här och Maria har bollen här, men ja, vi får inte riktigt med oss bollen i det läget, men Zlatan, nej, får inte med sig bollen här. Nej, vi har fortfarande, även fast vi har spelat bra sist där, så är det fortfarande halvbra med passningar hit och dit och Ariel har bollen här, men jag inte så många felpass. Alldeles bort i ton. Men här kommer faktiskt Delf i full fart, men då vill vi lyckas för det och täcka undan i det läget då. Men det blir tyvärr frispark från honom för det där. Men det är lite tufft från Double Whistle. Och kan det bli svårligt. Och man landar där och räddar den där utan problem. Men Lavetti slarvar det tyvärr. Men Kusawa var snabbt med och kunde rätta ut situationen. Men strax därefter går det lika dåligt igen. Och Henke har som sagt bollen här och kan bara lyfta över till Di Maria och det är 3-0 i efter 54 minuter ungefär. I matchen så leder vi med 3-0 mot den här killen och ja, riktigt snyggt av Henke där. Jag vet inte om de menar att jag skulle skjuta det eller vad det blev av det hela, för jag lyckades i stort sett lyckades istället få in den till Di Maria i det läget och ändå är mål. Så det borde väl ha varit en assist från Henke den nästan i så fall. Och ja, han gör snabb avspark och kommer hem med det gjort. Men vi var bra med i försvaret denna gång. Zlatan har bollen. Henke kan dribbla förbi en spelare. Vad kan vi göra? Henke blir fälld och oj. Ser ut som det blir en straff igen. Han har lyckats få fälla med 2 gånger i straffområdet. Alltså han kan inte ha varit glad alltså på fixa nu efter det här. Jag tänkte nu får vi se om Henke kan sätta även denna straffen. Och det gör han. Henke sätter dubbla straffar den här gången. Och jag börjar fundera på, kommer han att race-squitta här eller kommer han köra matchen fullt ut? För han ligger liksom under med 4-0 och ja, det blev ju inte många som hade velat spela då, men han valde att fortsätta helt enkelt att spela, men vi fick ju fortsätta och fick upp bra och ja, Henke har bollen igen så passar upp faktiskt till Lavetti den här gången, så kan han få chans till skott och det är mål av Lavetti efter den snygga passen från Henke där och det är 5-0 till oss helt enkelt. Riktigt snyggt mål må jag säga av Lavetti i 62:a minuten och bra förarbete av Henke där innan också för den delen.
Men sen var det i stort sett bara att vänta på att han bestämde sig för då avspark efter det där målet. Och det gör han väl till slut här, men ja, då lyckas vi lösa det. Och jag var nästan rädd att det skulle bli frispark där till honom genom att Mastid gick in lite hårt där, men vi hade som sagt tur och det blev inte det. För han hade säkert velat ha det, men det blev inte så. Mandanda har rädd ut det rätt. Okej, låt se här då. Passar upp till Henke som passar upp genom till Zlatan som har chans här och ja, vi kommer inte längre än så. För det var dessutom offside på Zlatan i det läget också, så det blev inte helt och hållet som jag hade tänkt den här gången, men Wilshere lyckas tappa bollen på mittfältet, men Zlatan snabbt, nej, Henke var där och sen var Zlatan som skjuter i stolpen och sen var Henke som skjuter i mål, men det var väl offside nu igen antar jag, eller? Ja, ytterligare en gång så lyckas Zlatan vara offside. Andra gången på kort tid Zlatan springer offside. Så det blev inget mål där, helt enkelt. Då vill vi upp till Lukas som passar upp till Zlatan som helt enkelt passar till Henke. Och vad kan Henke göra? Henke skjuter och det är faktiskt 6-0 till oss. Oj, det luktar utklassning alltså redan nu mot den här killen efter 72 minuter ungefär. Så Henke var riktigt het i den här matchen och gjorde väldigt mycket bra både passningar och mål helt enkelt. Så ja, vi får helt enkelt bara försöka hålla ut de sista minuterna och se vad som händer om vi kan hålla nollan kanske. Men det är svårt att säga för han spelar ju rätt så bra då när han väl får ordning på passningsspelet, men vi avvaktar lite väl mycket i vissa tillfällen och det skulle helt enkelt straffa sig, men inte i detta läget i alla fall. Men det hade lätt kunnat gjort, men det blev inte så. Utan vi fick chans här genom att Maria passade upp Henke och Henke får ytterligare en chans att göra mål, men Jagelika är där och är i vägen helt enkelt. Så det gjorde inget mål denna gången helt enkelt. Och Wilshere till kommer inte långt för Thiago Silva var i vägen. Diouf drar på skott och det är tyvärr 6-1 där i det läget. Och det där var väl mer ett tröstmål till honom där med tanke på att vi leder ju med 6-1 och han trodde väl säkert att han skulle hinna och komma i kapp där, men ja, sen får Henke väldigt chans att springa rätt igenom, men han var bra med där och ja, vi får inte fram någon passning till Zlatan helt enkelt. Och Zlatan spelar väl inte så där jättebra för mig, men så vet inte. Jag har bytt lite lag hit och dit i denna serien eftersom jag inte har varit nöjd med vilket lag jag haft. Men jag tänkte vi passar på och byter här i alla fall. Gå ut på Zlatan och in med Lacazette och så byter vi Maria som vila. Men ja, det var alla byten vi gjorde faktiskt i för stunden då. Jag tror faktiskt inte vi gjorde några fler byten i match
matchen heller, vad jag minns. Jag tror vi bara gjorde så och vet fel, men ja, det var att vänta på motståndaren när laddar här i alla fall. Så ja, är vi tillbaka in i matchen igen. Zlatan och ja, vi kommer inte långt. Di Maria får chans här, men passningen går inte fram till någon. Lukas får ta på den, men ja, vi kommer ingen längre helt enkelt. Vi kommer absolut ingen längre. Och sen så har vi faktiskt Valencia som springer och skadar sig det, men kanske alla kan skjuta ut bollen så vi får byta i alla fall. Och vi in Pastore och Lacazette istället för Zlatan och Di Maria. Och Di Maria har som sagt gjort en bra match, och han förtjänade vila där också. Så nu gäller det väl bara att vi helt enkelt ska hålla tätt de sista minuterna och se vad vi kan hitta på. Lavetti passar såklart fel och Delf kan plocka upp den. Och sen har det lyckats ändå få med sig en Delf. Berardino Diop ramlar där och ja, 4 minuter tilläggstid och straff. Nej, frispark till honom och andra frisparken är över. Jesus. 4 minuter kan bli lite långt och slut med honom helt enkelt. Men ja, det är väl som det är med den saken. Men han lyckas och lite i stolpen där. Så vi hade tur att han inte fick med sig ytterligare ett mål där i slutminuterna. Men sen så var det bra domaren helt enkelt. Men ja, vi vann matchen helt enkelt. Och detta var allt för denna episoden helt enkelt. Men ni får hemskt jättegärna prenumerera på min kanal och följa mig på Twitter och Instagram, så syns vi helt enkelt i nästa video. Och ja, ni får hemskt gärna kolla mina andra videos också, så syns vi. Ni får så bra så länge. Hej då!